När det är dags att lägga till försättsblad och abstract så är det säkrast att göra det som nya avsnitt och att se till så att det inte finns länkning mellan de avsnitten och det övriga arbetet. För om jag till exempel behöver lägga in en logga i sidhuvudet så skulle loggan annars komma på varenda sida om avsnitten är länkade. Jag börjar alltid med att se till så jag visar dolda tecken. Och sen så ser jag till att jag står högst upp på det som nu är första sidan. Och så väljer jag layout, brytningar och avsnittsbrytning till nästa sida. Och om jag behöver en tom sida för abstract så är det bara att lägga till en till på brytningar och avsnitt till nästa sida. Så var det här med brytningarna för att inte stöka till det med sidnummer och eventuella loggor. Då tycker jag det är lättare att se vad jag gör om jag först zoomar ut. Så då går jag till visa och så väljer jag visa flera sidor. Så här, nu ser jag hur mitt arbete ser ut just nu. Och de här länkningarna, de ligger i sidhuvud och sidfot. Så för att komma fram till dem så kan jag antingen gå till infoga, sidfot och redigera sidfot. Eller så kan jag helt enkelt dubbelklicka någonstans i en sidfot. Då kommer jag också in i den redigeringen direkt. Och här ser vi den här länkningen. Här står det samma som föregående. Så om jag klickar här och sen så tar jag bort den länken. Och så klickar jag här och så tar jag bort den länken. Och här hade jag inte fått någon länkning. Jag ser det på att det inte står någonting här och ingenting här. Så här behöver jag inte ta bort några länkar. Nu kan jag ta stäng sidhuvud sidfot eller bara dubbelklicka i texten för att komma tillbaka i textredigeringsläget. Och nu hade jag ju egentligen tyckt att det vore jätteroligt att designa ett eget försättsblad. Men för examensarbeten på Högskolan Kristianstad finns det ett beslut om hur de ska se ut. Och det finns lite olika mallar att hämta. De hittar du här på den sidan som heter uppsatsmall. I och med att jag redan är färdig med formateringen av rubriker och text så väljer jag den mall som heter omslag uppsatser. Men det finns också ett par mallar som även har med stöd för att göra innehållsförteckning och sidnummer och sådana saker. De är jättebra om du vill börja skriva i mallen från början. Men jag har alltså hämtat omslagsmallen och när jag öppnar den på min dator så ser den ut så här. Och nu vill jag kopiera allt i den här mallen, rubbet. Och då kan jag gå upp och välja markera allt eller markera alla här. Eller kan jag trycka Ctrl A på tangentbordet. Jag tar denna, markera alla. Och när nu allt är markerat så tar jag kopiera. Och sen hoppar jag tillbaka till mitt arbete och ser till att jag står allra först. Och så väljer jag klistra in. Och bam, så fick jag in försättsblad och två stycken abstraktsidor, precis som det ska vara. Jag kan se att jag har fått en extra tom sida här nere för att det blev en avsnittsbrytning för mycket. Och den tar jag bort genom att ställa mig precis framför den och sen så trycka delete på tangentbordet. En annan sak jag kan se är att min innehållsförteckning inte stämmer längre i och med att jag faktiskt har fått tre nya sidor i arbetet. Så det här är ju numera sidan 5, men det står 3 i innehållsförteckningen. Det fixar jag väldigt enkelt genom att klicka på innehållsteckningen och välja uppdatera tabell och så okej. Så uppdaterades den så att den stämmer. Och nu kan jag helt enkelt stänga av visa dolda tecken och se hur tjusigt det här nu ser ut. Och sen kan jag sätta igång och skriva den information som ska finnas på försättsbladet och i min abstract.